och visa att våra klienter Leo Gaut och Hans Österlund är fullständigt oskyldiga. Leo Gaut skulle beställa en reklamkampanj av Helene Andersson. Åkte därför ut till hennes bostad. Han hade två livvakter med sig som skulle beskydda honom från Johan Falk. Livvakterna var beväpnade, det erkänner Österlund. Men Österlund blev överfallen av Falk som tog hans pistol. Och Falk började sedan beskjuta Gaut. Den andra livvakten som senare avled efter det att han hade skjutits ner av Falk besvarade elden och träffade då av misstag en kvinnlig polis. Ja, nu har ju Johan Falk redan tidigare lämnat ett vittnesmål. Och hans avsikt är att sätta åt min klient. Det har han försökt med ända sedan han misshandlade Gaut. Helene Andersson kallas till sal B. Jag, Helene Andersson, lovar och försäkrar på heder och samvete att jag ska säga hela sanningen och inte förtiga, tillägga eller förändra. Kan du peka ut honom? Ja, det är han. Leo Gaut. På julafton. Han var den andra gärningsmannen vid skottlossningen. Han hotade mig och min dotter i vårt hem. Tvingade oss att ljuga för polisen. Han försökte döda mig. Kväva mig. Och jag vågar inte säga att jag såg att Johan Falk aldrig misshandlade Leo Gaut. Ja, tack. Låt oss ta det här punkt för punkt nu så får vi gå igenom det. Det var han där som sköt i gränden. Sköt han som var klädd till jultomte. I ryggen. Det var han, jag är helt säker. Övergrepp i rättssak som vittneshot kallas är det absolut allvarligaste hotet i fredstid mot demokratin. Därför vill jag tacka er här idag. Alla er som har visat civilkurage, agerat moraliskt, osjälviskt och gjort det möjligt för lagen att fungera. Dom kommer att avkunnas om en vecka. Vad gör vi nu? Ingenting. Ja, vad händer nu? Vad händer med mig? Ja, jag vet inte. Men... ja. Vad sa du till Johan? Nu tar vi en fika.